Kiss Fölkis lägger ner, gör sin sista turnéannons efter reklamen visas. Kiss lägger ner, igen Kiss lägger ner, igen spola tillbaka 10 sekunder nästa annons. 1 av 2 annonsen tar slut om 3 sekunder. Live 00, 0700, 0200, 10 Chromecast under textinställningar full skärm. Kiss lägger av, igen. Det meddelande rockikonerna när de gästade tv-programmet America's Got Talent i natt. Det här kommer att bli vår sista turné, sa gruppen på scen. Kiss kommande turné, End of the Road, blir deras sista. När gruppen gästade tv-programmet America's Got Talent på onsdagskvällen hann de både med att spela hiten Detroit Rock City och avslöja sitt uppbrott, skriver Rolling Stone. Men först väntar en sista turné. Vi säger hej då med en sista turné och med den största showen hittills, och vi kommer att sluta på samma sätt som vi började, oförlåtliga och ostoppbara, säger bandet i ett uttalande. Slutade 2000, det är inte första gången rockkrävarna annonserar sin sorti. 2000 meddelande bandet att de bestämt sig för att deras pågående turné skulle bli deras sista. Det blev också den sista med alla originalmedlemmar, men bara 2 år senare var gruppen tillbaka. Folk ändrar sig, och i det här fallet går det hand i hand med att vara en tänkande varelse. Något som sägs ena dagen kan sluta med att det inte blir så. Jag gör det för pengarna eller fansen, båda, och låt oss inte glömma att jag gör det här för mig själv, sa Paul Stanley då. Kiss bildades i New York 1973 av Paul Stanley, Gene Simmons, Peter Criss och Ace Frehley. De är ett av världens mest framgångsrika rockband. Datumen för avskedsturnén är ännu inte släppta. Här är de mest streamade låtarna på Spotify. Kvalitet Auto 640p 640p 480 spola tillbaka 10 sekunder nästa. Live 00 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
Spotify 00 60 här är stjärnorna av Brock N Roll www.aftonbladet.sellinelmervikartikeln handlar om Kiss följ Paul Stanley följande Simons följs också igår 18:32 nöje kär avslöjar intima detaljerna om ex-pojkvännerna 8:22 Aftonbladet TV Kiss lägger ner igen 15 september Örebro fastighetsägare har fått nog raggare kissa på husfasaden 4 september musiksångare utan röst ställer inspelningar 14 september musik avslappnad och försonad Paul Weller